Vill du ha Sveriges viktigaste jobb? Via bemanningscentralen erbjuds mängder av vikariat inom kommunala sektorn. Bemanningscentralen hanterar cirka 100 beställningar av jobb varje dag. Bemanningscentralen är bred. Vi finns både inom vård och omsorg, barn och ungdom samt post. Om jag skulle beskriva mitt jobb med ett ord så skulle det vara spännande. Glädje. Värdefull. Kreativitet. Lärorikt. Ingen dag är lika. Bli med i gemenskapen på bemanningscentralen. För mer information besök arvika.se.